Fira jul med Erik Saade och hans vänner. Men vad är en jul utan julklappar? Precis. Vi kommer självklart ha en riktigt cool tävling också. Så om ni vill få chansen att vinna priser och delta i den här tävlingen så går ni bara in på vår webbsida för mer information. Lycka till! Se jul med Erik Saade och hans vänner varje dag klockan 16:30. Bara på Disney Channel.